Då ska jag bestämma den här integralen. Jag sätter lika med. Integralen, primitiv funktion till e upphöjt till x. Det är e upphöjt till x. Sådär. Sätter från 0 till 1. Så tar jag den övre gränsen. E upphöjt till 1 minus, tar den undre gränsen. E upphöjt till 0. E upphöjt till 1, det är e minus. E upphöjt till 0, det är 1. Så svaret är e minus 1.